Notationer kring en skivinspelning. 22 juli 1974, litet PM nummer 5. Nu kan jag bekräfta att Studio 3 på Sveriges Radio bokats onsdagen den 14 augusti mellan 5 och 9 för inspelning av de fyra återstående barfotasångerna. Tidsangivelserna för dessa sånger enligt PM nummer 4 av den 1 juli är givetvis endast approximativa. Tonsättaren säger själv: tidsangivelserna för de fyra återstående barfotasångerna är cirka hypotetiska. Sångens pulslag kan inte metronomiseras. Varför jag med stor tvekan satt metronombeteckningen är för att undvika sega eller trallande tempi med överdrivna taktbetoningar. Men det gäller naturligtvis inte superstjärnor. Blomma vid min fot, ge mig en doft som ingen känt. En hemlig dag.
stort.